Nu börjar det likna något. En sån härlig luft. Frisk, nyttig, ja. Och så vidare. En härlig nypa frisk luft kan man säga. Rensar lungorna, stärker hjärtat, skärper sinnena. Ja, jag minns en liknande dag. En ytterst märklig dag, då en viss dramatisk händelse utvecklade sig. Nu börjas det igen. Operation Människovalpen! Hade jag inte agerat med sådan osjälvisk tapret och med sådan utomordentlig hjärvhet utan tanke på mig själv? Hade den hjälplösa människovalpen gått under? Jag glömmer det aldrig. Det började en tisdag. Eller var det en torsdag? Hur som helst, det var i alla fall dag. Såg jag inte var matt. Ja, som jag nyss sa. Vad var det jag sa? Ja, just det. Operation Människovalpen. Baloo och Bagheera hade sitt vanliga gruff. En ville att Mowgli skulle stanna i djungeln. En ville att han skulle gå tillbaka till människobyn. Fram och tillbaka gick det. Han stannar. Han går. Han stannar. Han går. Han stannar. Han går. Och så vidare. Ge dig, Baloo. Mowgli måste tillbaka till människobyn. Säger väl. Ingenting bryr sig om vad jag vill. Så då struntar de nog i om jag sticker. Han stannar hos mig, så det är så. Eller hur, Mowgli? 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 Det vet jag, gudarna, vilken tragedi som kunnat inträffa om det inte hade varit framkomsten av... Nej, inte elefantpatrull. Överste! Överste! Halt! Jag ger ord här. Överste, överste, har ni sett min lille vän Mowgli? Jag tror han har rymt. Har han rymt? Men det är ju högst reglementsvidrigt. Här behövs en spaningspatrull. För den krävs en skarp blick, blixtsnabba reflexer, list, vaksamhet, karaktärsstyrka och ett rörligt intellekt. Och så vidare. Och då ingen med dessa nyss nämnda egenskaper tycks vara representerade här, ska jag leda patrullen personligen. Ja, jag minns när Bagheera hade rymt. Det var väl 07, vill jag minnas. Ursäkta, överste, men jag har aldrig rymt. Helt rätt! Jag menade... Det var kung Louis, överste. Det var det, ja! Jag glömmer det aldrig. Det var en onsdag, tisdag. Det var en dag. En tidig morgon. Fast det var ju mörkt. Stilla nu! Tyst i ledet! Jag fokuserar med energin för att lokalisera pojken. Jag orkestrerar alla sinnen likt ett finstämt instrument. Älskling? Inte nu, gubben. Någonting håller på att hända. Jag kan känna det i hela kroppen. Otroligt. Jag har parkerat som kvicksand! Soldater! Räddningsgrupp i min! Så ska det se ut! Fortsätt så! Och nu dra! Växter! Bra! Fortsätt! Förvärt ska dra! Bra
gjort! Återigen har jag lurat döden. Precis som den gången när min kära hustru... Winifred, ja just det, som jag just hade träffat, befann sig i en allvarlig och högst farlig fara. Och det var upp till mig att rädda henne från... Ett ögonblick. Jag tycker mig minnas det hela lite annorlunda. Vi letar och letar och inte en skymt av min lille parve. Hörrni, var är vi egentligen? Det är något väldigt bekant med den här delen av djungeln. Helt rätt. Det här är där... Var är vi egentligen? Jag vet vad vi är. Det var ju här vi lekte som ungar. Det kan vi väl inte ha glömt. Jag glömmer aldrig något. Jag är en elefant. Och aldrig, aldrig någonsin... hur är det man säger nu? Jag glömde. Jo visst, men vi har fortfarande inte hittat min kompis Mowgli. Det är mer än den här björnen orkar bära. Förstår du det? Hopp med nosen. Han kommer till rätta. Det är en fråga om erfarenhet. Om att använda huvudet. Hej Baloo. Mowgli, är det verkligen du? Jag trodde du var putsväck för alltid. Lova mig att du aldrig springer bort så där igen, lille parver. Jag lovar, om du och Bagheera lovar att sluta bråka om mig hela tiden. Vi lovar, vi lovar. Ge mig nu en björnkrampise. Visst, pappa björn. Utmärkt, nu kan han äntligen gå tillbaka till människobyn. Skojar du? Han stannar. Han går. Stannar. Går. Fram och tillbaka gick det och hit och dit och så vidare, etc, etc. Så var det med det. Operation Människovalpen. Ett högst minnesvärd ögonblick. Överträffat endast av den gången. Börjaste. Victoria Kors. Jag blev belönad med Victoria Kors. Jag hade just övertagit med fel. Jag har radiet 50 och 50 grad. Och jag minns så väl att det inte är...